här i livet. Husbil, skogen. Hej! Jag heter Annika Eljeskog och jag bor på heltid i min husbil. Jag har precis flyttat in i den. Det är inte ens en vecka som jag har bott där. Men det är andra gången jag bor i husbil. Nu är det 3 år sedan som jag bodde på heltid under 1 år i husbilen Fina Stina. Jag har gjort flera filmer om det året och jag kommer att göra massa nya filmer nu när jag har flyttat in igen. Jag är så himla glad att återigen bo på heltid i en husbil. I den här filmen ska jag berätta lite hur det gick till när jag hämtade den här husbilen som jag tror ska heta Lilla Skutt. Jag har inte riktigt vant mig vid det namnet. Men det finns en dekal ute på husbilen som förra ägaren hade gett henne det namnet. Men vi får se. Än så länge så är det i alla fall Lilla Skutt. Men vi börjar väl med en gång och rullar tillbaka några dagar till onsdagen den 2 september när jag åkte till Lidköping till husvagnsvänsen där och hämtade hem den här husbilen. Så häng med nu. Ska vi kolla? Nu är jag på husvagn Svensson i Lidköping och ska hämta Lilla Skutt. Hela lilla bilen är packad fullt för att jag har visning på lägenheten också ikväll. Så att jag kunde inte lämna alla mina prylar där utan att få med mig det hit. Undrar om de är vana vid det här. Att man kommer och flyttar in liksom direkt. Nu ska det bli spännande. Nu är jag inne i Lilla Skutt. Men han som levererar den, vi hittar inte gråvattenkranen. Så han håller på att ringa och ringa nu efter folk. Men nu fick han gå iväg och försöka hitta någon. Det är ju rätt käckt om man hittar den. Jag kommer ju ihåg hur det var med Fina Stina. Då fick jag själv leta. Och de sitter ju så himla konstigt. Men här är hon. Titta, nytvättad och fin. Men mysteriet med gråvattnet fortsätter. Kranen var inte så svår ändå att hitta. Men det var så att han som lämnade ut husbilen trodde att det var kranen till färskvattnet. Men det var den här, ska vi säga. I den här lilla luckan. Där alla säkringar sitter. Den röda där, ser ni den? Där är kranen för att tömma gråvattnet. Så mysteriet löstes efter en bra stund. Men nu vet jag var den sitter. Och snart ska jag testa den också i verkligheten. Jag gör om allt. Här sätter du på pannan. Så, på gasol. I mitten här, det är värme och varmvatten får du då. Ett tack till upp, bara värme. Och här ställer du hur varmt du vill ha i husbilen på den. Här har du hur kallt du vill ha det. På 12 volt när motorn är igång. Eller på 220 när du har 220. Det här är ett strömtillverk, eller ström till kylen. Hela det paketet här. 220 eller när du kör. På kylan, hur kallt du vill ha. Ska man komma ihåg att byta det? Här. Gasol. Ja. Så. Håll in den. Samtidigt. Där nere ser vi. Ser du det? Ja, men jag ser bara att det klickar, men... Det är redan igång nu. Så håller du in den lite grann där. Och släpper sen. Ja. Och hur vet man, alltså det är alltid undrar med sådana här grejer. Kan gnistan slockna och så läcker ut gasol överallt? Nej, då stängs den av. Automatiskt. Ja. Så fort värmen försvinner.
Så fort värmen försvinner och stängs den, då bryter den. Det, okay. Så även om det någonting skulle hända, då kommer den att stå på gasol på, men ja, det kommer att vara i funktion av... Han bryter tillförseln. Ja. God morgon. Jag har sovit första natten i husbilen. Så det här blir en liten rapport från första intrycken. Jag ska säga direkt, jag har inte sovit jättebra. Men jag tror inte det är fina Stinas fel. Fina Stina, säger jag. Lilla skuttet tror jag. Utan det är att jag är inte 100% bra. Jag har varit förkyld nu i snart en vecka. Så jag tror att det är det som gör det. Men annars är det hur bra som helst. Vi firade igår kväll. Jag med min kompis som jag har bott med nu i 2 år. Som har flyttat till ett studentrum. Han hjälpte mig igår med att åka och hämta. Leveransen gick bra. Jag fick veta att finnas... Hur ska jag komma ihåg det här nu då? Lilla Skutt hade fukt i någonting bak under bilen. Först blev jag liksom helt panikslagen och tänkte nej. Men så kom jag på, det var ju rätt bra för det går på garantin. Så jag har fått ett datum i oktober när jag måste lämna in Lilla Skutt. Minst en vecka kommer det ta, så då måste jag ordna alternativt boende. Men det brukar ordna sig. De sa, och jag tror på dem, jättebra på Husvagn Svensson i Lidköping, att jag hade inte upptäckt det själv. Nu är ju Lilla Skutt 19 år gammal, så det är ju inte så himla konstigt. Men det var trät under på något sätt, i några balkar som var fuktskadade då. Så nu byter de ut det trät. Så då blir hon ju ännu bättre. Ja, det känns bra den här gången att ha handlat utav en firma. Och så har jag ju 3 månaders garanti. Så alltså händer det här nu på de här 3 månaderna kan jag ju få åtgärdat. Så nu ska jag köra ganska mycket. Jag ska ju bo i henne. Jag har ju redan flyttat in. Det var också roligt. Jag tror ingen har flyttat in i en husbil på parkeringen utanför husbilsfirman. Men jag var tvungen att packa in alla grejerna i min lilla personbil. Eftersom under eftermiddagen skulle lägenheten visas. Och jag hade ju samlat ihop alla de där grejerna på golvet. Jag kunde ju inte lämna det och visa lägenheten. Så jag knödde in allting i bilen. Och sen så lastade vi över det. Så nu har jag bara öst in överallt. Så jag ska inte visa hur jag har gjort. För det här måste jag göra om. Jag ska åka och hämta små lådor, korgar och grejer. Så att jag lätt kan lyfta ut. Så det får bli en annan film när jag visar hur jag packar in i det. För nu bara knödde jag in. Men en första liten rapport blev det i alla fall. Idag ska jag testa och köra hela vägen ner till Göteborg. Det är ju bara typ 2 timmar, så det är ju ingen fara. Det lilla jag körde, Lilla Skutt, igår kände sig jättebra. Tyst och fint och ja, allt känns ju bra som helst. Ska åka ner och fira med mina barn och visa Lilla Skutt. Jag ska fira med några vänner. Så det känns bra. 2 dagar ner i Göteborg. I natt förresten kan jag ju säga. Har jag stått på en vanlig parkering. Betalat 100 spänn för att stå här hela natten. På en vanlig parkering. Precis bredvid tågstationen. Men det har gått jättebra. Och varför jag stod här. Det är ju för att min kompis bor några 100 meter härifrån. Och jag ville fira med honom. Och vi drack bubbel. Då kunde jag inte köra ut och ställa mig vackrare. Men det är ju så här jag vill. Alltså, stå där det är mest praktiskt. Bäst för den dagen. I natt kommer jag ju stå på något annat ställe. Jag kör Lilla Skutt. Alltså jag säger Fina Stina hela tiden.
Det tar nog ett tag innan jag vänjer mig att säga lilla skutt. Om hon nu ska heta det. Det är lite svårare att säga. Jag är i alla fall på väg till Göteborg. Vet inte riktigt var jag är någonstans. Tuffa på här i, det är 80-väg och det känns rätt skönt. Hon går så himla bra så att det är lite svårt att hålla 80. Jag vet inte hur fort hon går, men allting känns himla bra. Och det här är det roliga. Jag börjar vinka åt husbilar igen. Och de vinkar tillbaka. Nu är jag tillbaka på banan. Så möter ni mig. Så vinka. Så vinkar jag också. Jag kommer och sätta på några loggar eller stripa henne så att det syns att det är jag som kommer. Det kommer stå min YouTube-kanal, min Instagram och sådär. Och ska hon heta, fortsätta att heta Lilla Skutt så blir det nog en stor kanin också. På. Nu kommer en husbil till. Nu ska jag vinka till den. En hymer. De vinkar inte. Alltså jag tycker inte det är, man gör precis som man vill. Jag tycker bara det är så himla kul idag i alla fall. Första jungfruturen som går lite längre då. Jag ska åka ner och hälsa på och visa upp henne nu då. För mina barn. Och det ska bli jättekul. Det känns så himla bra. Jag har precis ätit lite lunch, stannade. Efter jag hade tankat. Och jag får såna barndomsminnen när jag står på såna här trackställen. Och jag gick ju inte in där och åt den här stora falukorvsmackan som man alltid åt när jag var ute med pappa. Utan jag satt här bak. Och drack lite kaffe åt en macka. Ost och tomat bara. Men jag känner mig så hemma. Jag känner mig väldigt, väldigt levande nu. Ah, livet är toppen. Nu har jag sovit andra natten i husbilen. Lilla Skutt. Och nu sitter jag här. Hör ni regnet? Har du glömt hur mysigt det är? Det regnar! I natt har jag sovit i dinetten där. Så jag har haft nattbesök. Som sitter och gömmer sig där. Min dotter. Hon har sovit uppe på alkoven. Och så prövade jag att sova i dinetten. Och jag sov faktiskt bättre där. Så det kanske blir så. Jag får väl ge det 3 nätter på varje ställe eller hoppa runt lite. Och vi ser vad jag får min bästa sovplats. Jag har ju 3 alternativ. Nu sitter vi och äter lite frukost, dricker te, äter macka. Och bara myser utav att det regnar så. Sen i markisen skulle jag fälla ut för den var nytvättad för den var våt. Jag hann inte få in den innan regnet. Jag fick in den lite grann bara. För det blåser också. Men det får vi göra om ett tag. Passa på, jag är i Göteborg. Om åka och köpa gasol på mitt favoritställe. Ser ni vad det står? Bauhaus. Den är lätt att bära in. Det funkar väldigt, väldigt bra här. 289 kronor för att byta in en P10. Det tycker jag är ett bra pris. Har du billigare ställen så får du gärna berätta det för skriv en kommentar.